Figure dann, wie seret bald der maximal höjd, är lika med 2,5 meter. Så den här punkten här är 1 och 2,5. Hur vet jag att det är 1? Det är därför det är 2 meter här. Så det här är 0,0. Alltså 0,0. Den här är 2,0. Okej? Okay? Eftersom valvet har samma form, maximal bredd 2,0. Eftersom valvet har samma form som en parabel kan dess form beskrivas med andragradsfunktionen som ni ser här. Okay? Bestäm den matematiska modell som beskriver valvets höjd i enligt figuren. Så har vi, ja, vi tittar på A. Så har vi, vi ska titta först. Så I är lika med AX upphöjt till 2, och därmed BX, och därmed C. C vet vi att det C är lika med 0. Hur vet jag det? Därför att när den korsar i axeln är det 0. Så C är 0. Okej? Så behöver jag bara de två punkterna som vi ser där. Ska titta först med 2,5. Är lika med A multiplicerar med 1 upphöjt till 2 plus B multiplicerar med 1. Så har vi A plus B är lika med 2,5. Okej? Och vi kallar den här vår första ekvation. Sen den andra, vi behöver inte tänka på den här punkten därför att vi kan inte göra så mycket åt det. Men den andra punkten, när I är lika med 0, så har vi A multiplicerar med 2 upphöjt till 2 och därmed B multiplicerar med 2. Så har vi 4A plus 2B är lika med 0. Okay. Eller, om vi dividerar det med 2, så har jag 0 är lika med 2A. Plus B är lika med 0, om man säger så. Okay. 2A plus B är lika med 0. Och jag kallar den här för ekvation 2. Så om jag sätter in den i ekvationssystemet så har jag A plus B är lika med 2,5. Och sen den andra 2A plus B är lika med 0. Okej. Okay. Så om jag skulle multiplicera den, jag kan addera naturligtvis, men jag tänker multiplicera. Subtrahera tänkte jag då. Om jag kan subtrahera den nu, så A minus 2A, så negativ A, och den här är 0, är lika med 2,5. Så har jag A är negativ 2,5. Okej. Okay. Och sen har vi här nu där, i 2,1 där, så har vi 2a plus b är lika med 0. Så där har vi 2a där. 2a. Så den här är 0. Så b är lika med negativ 2. Och a är negativ 2,5. Så har jag 5. B är 5. Så för a nu då. Har vi I är lika med. Vad blir det? Negativ. 2,5 A. Plus. Förlåt mig. Inte A där. X upphöjt till 2 menar det. Där är jag. Där. Och sen A där med 5 X. C är 0 som vi har sagt. På vilket avstånd från valvets symmetrilinje är takhöjden 1,90? Alltså I är 1,90. Så vi ska leta efter X. Så har vi negativ 2,5. X upphöjt till 2. Det här är ju B nu. Och därmed 5X är lika med 1,90. Så vi subtraherar båda led med 1,90. Så har vi negativ 2,5. X upphöjt till 2. Och därmed 5x subtraherar med 1,90 är lika med 0. Så om vi dividerar allt med negativ 2,5 så får vi x upphöjt till 2 subtraherar med 2x och därmed 1,90 dividerar med 2,5 0,76 är lika med. Så pick your formel, så har vi x
Vi börjar här. X är lika med negativ. P är ju negativ 2, så negativ 2 genom 2. Någon ringde, förlåt. Okej, plus minus roten ur. Vi är intresserade bara på positiv värde, men ändå skriver jag plus minus där. Så har vi negativ 2 genom 2, parentes i kvadrat, subtraherar med 0,76. Så har vi 1 plus minus roten ur 1 minus 0,76. Så har vi 1 plus minus roten ur 0,24. Så roten ur 0,24 är 0,49. Så 1 plus minus 0,49. Okej. Så har vi den x av 1 nu då. Har vi 1 minus 0,49. Har vi 0,51. Någonstans här. Om det är 1, så någonstans här. Så där. Och den andra är där också. Naturligtvis. Så x av 2 är lika med 1 plus 0,49. Det är ju 1,49. Någonstans där. Okej. Men frågan är, på vilket avstånd från valvets symmetrilinje är takhöjden, alltså den här längden, vi skulle titta den och den avståndet. Och då ser vi att 0. Vad så vi? Här är det ju 1. Och vi tog bort 1,49. Okej, så det ska vara 0,49. Och det är också 0,49. Därför att från symmetrilinje, det är 1, tog vi bort 0,49. Så fick vi 0,51. Och sen adderar vi. Så svaret då för B, det är ju 0,49. Och där pratar vi om meter.